föds och vi dör. Livet blir långt eller kort. Hur tar vi vara på de dagar vi får och vad är meningsfullt med livet? I 900 år har den kristna tron och livstolkningen lämnat sina tydliga spår här i Österåker. Erfarenheterna har satt olika avtryck i olika tider. Vi har försökt samla ihop dessa och tänkte ta med på en liten tidsresa. En resa vi kort och gott kallat Korsets väg. Det finns 9 kyrkor i Österåker, varav 3 stycken är i trä och en ute i naturen. Ordet kyrka kommer från grekiskans kyrios som betyder Herrens hus. En kyrka är alltså Guds hus. Svenska kyrkan i Österåker vårar 6 av dessa kyrkor om vi räknar in den lilla härliga friluftskyrkan Påta vid Domarudden. Övriga är Mariakyrkan som är katolsk, Pingstkyrkan Berga och den ekumeniska Säbykyrkan, Sveriges äldsta missionshus som fortfarande är aktivt. Allt liv uppstår ur vatten, sägs det. Utan vatten, inget liv. Därför har dopfunten i alla tider varit vital för den kristna tron. Ordet funt kommer av latinets fontes som betyder källa. Genom dopet och ande föds man således in i kyrkans gemenskap. Lena Walderfelt är kaplan och präst här i Österåker och har dessutom ett brett historiskt intresse. Direkt innanför dörren i Österåkers kyrka möts du som besökare av just en dopfunt. Jag tänker, Lena, den här dopfunten, den ser ju riktigt gammal ut. Hur gammal är den? 900 år. Äldre än kyrkan. Den här måste vara med om hur mycket den är. Och vad mycket vatten det har gått åt. För att du ser, den är ganska djup. Ja, och det var för att man verkligen skulle doppa den som döpte. Alltså, det var ju små barn. Ja. Och man gjorde det för att påminna sig om att genom dopet har vi dött och blivit begravda med Kristus. Ja. För att också vi ska leva i ett nytt liv. Och då kom man med barnet. Du ser. Mm, barnet med. Vatten. Och så sa prästen, jag döper dig i faderns och sonens och den heliga andens namn. Och så doppade man. Hela barnet? Hela ungen? Mm-hmm. Men stackars barn. Ja, men det kan ju inte sluta så. Nej. Dö och uppstå. Ah, det är där det kommer. Ja, det är så bra. Ja, då är det med. Då fick man lära sig det. Ja. Tänk, fortfarande fungerar den här från 1100-talet. Ska vi gå vidare? Den här skålen ser ut att vara lite modernare touch, men jag läser här 1672. Mm. Den har varit med länge och det är många som har döpts här. Och då gick det inte åt så mycket vatten, för att i den så finns en skål vi har fått av Birgitta Kurk. Vem var det? Hon blev änka och hon renoverade kyrkan och utvidgade den så att den fick den storlek den har idag. Jaha. Och det på 1600-talet. Jaha. Självklart. Vatten och ande. Då kan man döpa. Och du, sen ska du läsa. Hec porta caeli est et certe est Jehova in hoc loco. Glasklart. Mm. Vad betyder det? Här är himlens port. Gud är sannoliken på denna plats. Men vi har en dopfunt till. Okej. Okay. Ska vi kika på den? Absolut. Bra. Ja, Lena, här ser till och med jag att det här är nog ganska modernt snitt. Mm. Det är vår egen tid. Ja, det är det. Millennieskiftet. 2000-2001 fick vi den här. Och lite mer från vår egen tid, det är ju att vi skickar med dopljus som vi tänder på Kristusljus. Det är som ett ledljus för vardagen, att man tar med sig hem för man inte glömmer det här sambandet. Istället för mobiltelefonen som man nu har. Aha. Och till skillnad från mobiltelefonen som måste laddas så får man komma och hämta ett nytt ljus när det tar slut. Klok. Så det är lite samma system. Ja, det är bra. Ta emot livets ljus. Jesus sa, jag är världens ljus. Den som följer mig ska aldrig vandra i mörker, utan ha livets ljus.
Idag är platsen där Österåkers kyrka ligger mycket stillsam med ängar och en golfbana som närmaste granne. Men på 1100-talet var det annat. Murarna inne i kyrkan bär på en 900-årig historia. Med sin direkta närhet till Långhundraleden, alltså farleden som gick från Trälhavet till Uppsala, blev kyrkan Österåkers första centrala plats. På norra sidan hittar vi en strävpelare, inspirerad av den gotiska arkitekturen. Men det är inte bara kyrkans exteriör som är spännande. Sin plats i historien förtjänar också kalken som används vid nattvarden. Den här måste jag få visa. Fem viktiga kvinnor. Katarina av Alexandria som fick 50 filosofer att bli kristna för att hon var så bra på att argumentera. Vi har Margareta som blev slukad av en drake som satte korset hon hade i handen i halsen och spottade ut henne igen. Vi har Barbara vars pappa högg huvudet av henne och blev träffad av blixten och så blev hon skyddshelgon för gruvarbetare och artillerister. Och så har vi Dorothea som när hon skulle halshuggas för sin tros skull hämtade en korg med rosor och frukt från det himmelska paradiset och så blev domaren omvänd. Maria med solstrålar står om i uppenbarelseboken och så Jesus. Men det finns en grej till på den här och det är att den är skarvad. När den tillverkades var det bara prästen som fick ta del av vinet. Men efter reformationen så var det för alla och så är det än idag. Numera tar det ungefär en kvart att ta sig med bil mellan Österåkers kyrka till Östra Ryd. På medeltiden var det däremot ett heldagsprojekt. Byggherre till Östra Ryd kyrka hittar vi i Sturätten, nämligen hos riksrådet Anund Sture som i början på 1400-talet la grunden till den kyrka vi ser idag. Och även här har dopfunten sin centrala plats i kyrkan. Lena, nu är vi i Östra Ryd och här, till skillnad mot Österåkers kyrka där vi hade tre, här står det en. Men den här är ju otroligt maffig. Vad vet man om den här? Vad är historien bakom den här? Den fanns före kyrkan. Den är från 1300-talet. Och kyrkan är från 1430. Det var katolsk kyrka, det fanns inget annat. Och jag hoppas att en kändis är döpt här. Okej, berätta. Ja, han hette Gustav Eriksson Vasa. Och kan ha varit född på Rydboholms slott här nere. Jag trodde det var Lindholmen. Det är så snacket har gått. Ja. Det, och det är nog rätt, tyvärr. Men det är faktiskt hans egen krönikör, Peder Svart, biskop i Västerås, som har gett oss möjligheten till Rydboholm. Han skrev nämligen från början att anno 1496 på Herrens Kristi himmelfärdsdag, vilken då föll den 12 maj, blev han, det vill säga Gustav Vasa, boren och född till världen på Rydboholm. Vi köper det. Det låter roligare tycker jag. Det. Ja, sen ändrade han till 1490 och Lindholmen och det var säkert på nådig befallning. Ja, men du, vi har fler grejer från 1300-talet som är väl värda att titta på. Sakristian. Det här ordet sakristia. Mm. Var kommer det ifrån egentligen? Ordet stia tror jag du känner igen. Ja. Svinstia. Ja. Det är ett litet utrymme. Men sen heter det ju här sakristia. Och sakre, det finns i sakrekör och ja, just det är heligt. Ett litet heligt rum. Okay. Och det gör du verkligen själ för, ja, det här rummet. Men du, alltså så här spontant, det känns som en liten jordkällare nästan, man går en trappa ner. Ja. Fanns det någon tanke med det också eller? Jag tror inte det, jag tror bara det att den här är äldre än kyrkan. Och då la man sakristian på den här nivån därför att naturen var sån. Men det kan ju också vara symboliskt att vi verkligen går till botten med saker och ting. Ja, intressant. I medeltidens Nordeuropa var kyrkan avskild från staten och fungerade som en egen organisation med påven i Rom som ledare. Påven räknades i stort sett som Guds ställföreträdare på jorden och hade oinskränkt makt över allt det andliga.
På medeltiden var läskunnandet nästintill obefintligt. Istället blev kalkmålningar på kyrkväggar och tak en slags bilderbok för folket. De flesta har nu försvunnit från våra svenska kyrkor, men de målningar Johannes Ivan gjorde 1449 finns i alla fall delvis kvar. I flera hundra år hade den katolska kyrkan styrt utan att ha varit speciellt ifrågasatt. Det skulle nu snabbt ändras. I början på 1500-talet fick den katolska kyrkan ta emot skarp kritik av en tysk munk som hette Martin Luther. Han kritiserade främst den katolska kyrkan för att vara maktlysten och inskränkt på ett sätt som, enligt honom, inte överensstämde med den ursprungliga kyrkans ideal. Han är mest känd för sina 95 teser som han i protest år 1517 skickade till sin egen ärkebiskop. Med dessa ville Luther inleda en öppen diskussion om avlatshandeln. Ett avlatsbrev var ett dokument eller ett kvitto som lite förenklat gav syndernas förlåtelse. Eftersom breven var dyra att köpa innebar det att rika personer hade lättare att komma till himlen än resten av folket. Avlatsbreven såldes av påven för att få in pengar till det dyra bygget av den nya Peterskyrkan i Rom. Den traditionella berättelsen om att Luther samma dag som han lämnade dessa till ärkebiskopen även spikade upp teserna på porten till slottskyrkan i Wittenberg är omtvistad. Oavsett sprids nu hans idéer snabbt även utanför det tyska riket. Till sin hjälp hade han sin landsman Philip Melanchthon, en humanist och reformator. En som vet det mesta om Luther och Melanchthon är Göran Agrell. Präst, teologie doktor och författare som ägnat de senaste 20 åren åt Luther och den lutherska teologin. Relationen mellan dem är, kan man säga till en början, att Luther lär Melanchthon teologin. Och Melanchthon går in på och accepterar Luthers teologi och Luthers tänkande och systematiserar den dessutom. Medan Luther lär sig grekiska av bättre, han kunde inte grekiska, men lär sig bättre av Melanchthon. Så de är professor och lärare åt varandra så här. En som fort i Wittenberg var den svenske unge präststudenten Olaus Petri. Det var 1516, han var 23 år gammal. Så hörde han från Wittenberg, som är 7 mil norr om Leipzig, rykte om att här hände väldigt intressanta saker. Det fanns en föreläsare som var levande och spännande och som drog många studenter till sig. Det var alltså Martin Luther. Han är med 1517 när Luther spikade teserna mot avlatsanden. Det var det som satte igång allt det som blev kampen mot och striden med Vatikanen och påven och så småningom ledde till det man kallar reformationen. Och sen har ju då Olaus Petri kommit till Stockholm, Strängnäs och Stockholm och predikat och undervisat och påverkat olika teologer, Laurentius som drev till exempel och andra, och så att reformationen har kunnat spridas. Och så var det ju så att Gustav Vasa, han norpar ju Olaus Petri till rådet i Stockholm och Laurentius som drev till regeringen. Han blev en av ministrarna kan man säga hos Gustav Vasa. Och dessa två herrar stödde ju Gustav Vasas arbete med reformationen, som ju för honom mycket handlade om makt och pengar. Gustav Vasa var säkert religiös på sitt sätt, det var ju alla. Man kan säga att han möjligen var reformkatolik, för katolicismen hade lite olika schatteringar på den här tiden. Men han förstod ju, det viktigaste han var förstod, att Olaus Petri och Laurentius André sa att kyrkans egendom ägs inte och förvaltas inte av biskopar och präster, utan det är alla troende, alla döpta, alltså alla, hela folket. Hela folket äger kyrkans egendom. Vem representerar folket? Jo, det gör jag, säger Gustav Vasa. Alltså kan jag disponera och använda allt det här. Så han drog in en massa, som ni vet, egendomar och lade ner kloster och så vidare. Men han lät alltid en församling behålla en kalk. Inspirerad av Luther tog sig Olaus Petri an en vid tiden mäktig uppgift. Jo, när han kom hem då 1518 så satte han igång och skrev och predikade. Och så småningom in på 1520-talet så skrev han de viktiga skrifter och fick uppdraget faktiskt av kungen att tillsammans med andra översätta Nya testamentet. Luther hade gjort det 1522 och redan 1526 var Olaus Petri och hans kamrater, de var lite fler, färdiga med Nya testamentet på svenska. Reformationen påverkade inte bara kyrkan utan förändrade även samhället.
Något som är självklart som kommer därifrån, det är ju skolgång och utbildning. Luther menade att alla skulle, pojkar och flickor, han betonade flickor, alla borde gå i skola och lära sig läsa. Därför att man skulle framförallt kunna läsa den lilla katekesen, som var sammanfattningen på tron. Katekesens fem delar som vi hittar i våra psalmböcker är Fader vår, trosbekännelsen, budorden, dopet och nattvarden. Dessutom var Luther en stor vän av sång. Alltså Luther sa ju plötsligt nu under reformationens process att vi ska inte bara prata och predika, för det var ju viktigast för honom, utan vi ska också sjunga in i evangeliet. Och det är intressant att han sa till sina kompisar, kan inte ni ta en saltarsalm och gör om den på rim och meter så sjunger vi den. Det kunde de inte, så han fick göra det själv. Nästan själv. Och då formulerade han saltarsalmer och han formulerade sin egen upplevelse av nåden och alltihopa i sånger. Och det spännande var att sång och musik är ju väldigt viktig i en katolsk gudstjänst givetvis på den här tiden. Men det är ju ofta korets folk, alltså munkar och ministranter och präster förstås som sjunger. Församling sjunger väldigt lite, om ens något. Men nu var det alltså församlingssång. Han gjorde alltså visor eller psalmer som liknade folkliga visor, som liknade gregorianska hymner men var omskrivna så det passade det tyska språket. Och för Luther var det väldigt viktigt att musiken skulle finnas med i gudstjänsten. Och det fina med Luthers psalmer jämfört med många andra psalmdiktare är att det är inte bara bön och lovsång utan också förkunnelse. Jag brukar sagt det lite fräckt som kyrkbänksnötare att säga att när predikanten är dålig så kan psalmerna rädda gudstjänsten, för det finns förkunnelsen kraftigt och bra. Martin Luther ville inte splittra den västerländska kyrkan, men då hans tankar och kritik fick allt större spridning var det till slut oundvikligt. Med reformationen bryts banden med den katolska kyrkan i Rom och vår svenska kyrka övergår i en evangelisk-luthersk tro. Reformationen markerar också slutet på medeltiden. Med stormaktstiden kommer för adeln gyllene period där höga tjänstemän, officerare och diplomater hade ett stort inflytande på landet. 1686 skrevs kyrkolagen som var en reglering av förhållandet mellan kyrka och stat. Kyrkan hade nu antagit en mer renlärig, ortodox hållning med principen att Bibeln var rättesnöret för människans tro och livshållning och där prästens roll blev att predika ordet. Men prästens rättigheter förtydligades också. Nu fick man bära prästluva, man fick fri gravplats och sist men inte minst förmånen att få avrättas med svärd om man gjort sig skyldig till ett grovt brott. Efter reformationen förändrades bildkonstens ställning i Sverige radikalt. Det tog lång tid innan kyrkorna ens i blygsam skala började beställa ny bildutsmyckning. Och det blev istället kungen och adeln som stod för de flesta konstförvärven, även för den kyrkliga miljön. I Österåker finns två kyrkor som är nära knutna till stora godsägare och därmed makthavare. Östra Ryds kyrka som är kopplad till Rydboholms slott och Etten Brahe. Och Roslagskulla kyrka bekostad av greve Fabian Wrede på Östanå. Båda kyrkorna har många tavlor där konsten och bilden skulle underlätta för församlingen att förstå det kristna budskapet och på så sätt fördjupa tro. Men här finns också porträtt av dåtidens stormän och kungligheter. I Roslagskulla kyrka finns det faktiskt fler regenter på bild än andliga motiv. Östra Ryd fick sitt nuvarande utseende i slutet på 1600-talet med familjen Brahe som garant. I samband med den stora ombyggnaden donerade Etten Brahe en stor samling av holländskt måleri i olja. Man kan säga att det var reformationens svar på de gamla medeltida kalkmålningarna. Motiven är hämtade från gamla och nya testamentet och dessutom finns här ett och annat krigsbyte som har hamnat i samlingen. På Östanås marker uppfördes det 1642 en liten gårdskyrka, men oavsett det tillhörde man ändå Riala församling. 1681 kom Östanå i greve Fabian Wredes ägo. Den milslånga resan till Riala roade nu inte greven speciellt mycket.
Efter några år hade han tröttnat på både häst och vagn, varpå han beslöt att bygga en ny kyrka vid Östanå, nämligen Roslagskulla. Stiftschefen i Uppsala hade dock inte gett sitt samtycke till bygget, och det fick till följd att ärkebiskopen vägrade inviga kyrkan när den stod klar 1706. Något som inte verkade bekymra den gode greven särskilt mycket. Kyrkan är uppförd på ett sätt som är vanligt i Finland, och det påstås att den kommer båt därifrån. Men anteckningar i Östanås gårdsarkiv visar att timret är hugget på Östanås marker. I Roslagskulla kyrka hittar vi också bevis för att dess roll i samhället vid den här tiden var mer än bara andlig. Ja, så det här känns ju så där, måste jag säga. Vad gjorde man för att hamna här, och vad är det vi sitter bakom? Ja, det är ju en skamstock, dåtidens sociala medier. Ja, just det, de skaffade en skamstock till ungdomens näpst 1736. Okej. Okay. Ja, så att man hade väl gjort bort sig i kyrkans eller bygdens ögon, och så skulle man skämmas ögonen ur sig. Men du, jag tänker det här, vi kan ju fuska lite. Var det verkligen händerna, eller var det huvudet, eller var det fötterna, eller hur funkar det? Jag vet inte, vi får väl prova. Stoppa in huvudet först. Nej, du före mig. Nu var det inte bara bestraffningar som delvis sköttes av kyrkan, utan även det rakt motsatta. Det var ju redan på katolska tiden. Klostren var otroligt duktiga på medicinalväxter. Men om vi hoppar fram till början på 1800-talet, då var ju vaccinationen den stora nyheten. Och det var genom kyrkans anslagstavla från predikstolen man berättade om det här. Och det kom ut brev där man gjorde propaganda. Och inte bara det. Klockaren fick en skylt där man kunde se hur det skulle se ut när vaccinationen hade fungerat. Det där är häftigt. Ja, så att vi var en viktig samhällsaktör i hälsovård. 1808 stod det på rekommendationsbrevet. Samhällsfunktionerna har varit många, och en av de viktigaste inom historien var uppgiften som larmcentral. Glöm inte heller klockstapens betydelse, för det var ju så att man kunde tala om att det var brand i närheten genom att ringa i kyrkklockorna. Det var ett signalsystem. Ja, och man kunde också genom antalet slag tala om i vilken riktning som elden fanns för att tillkalla hjälp. Dopet har vi bekantat oss med genom de olika dopfuntarna i våra kyrkor. Men en dopceremoni innehåller så mycket mer. Så här är jag klädd när det är dop. Jag har på mig min dopdräkt som är lagom för vuxna. Här i Roslagskulla kyrka så ser dopskålen ut så här. Dopbarnet och jag, vi är likadana klädda. Den långa vita dopdräkten påminner om att det finns utrymme att växa i. Dopet är större än du och jag. Och den växten påminns vi också om med dopträdet. Jag är stammen, ni är grenarna, sa Jesus. Och alla småänglar här, de får hämta sin kraft från stammen. Kraft, ja. Man behöver ju någonting att leva av på annat sätt också. Och den här bägaren används vid nattvarden i Roslagskulla. Formen påminner väldigt mycket om dopfunten, livets källa. Tron har genom århundradena betytt mycket för hur vårt samhälle har utvecklats. För de människor som har skärgården som sitt hem har kanske prästerskapet och kyrkan som samlingsplats betytt än mer. Innan Ljusterö växte ihop till en ö i mitten på 1600-talet var den uppdelad i norra och södra. Den norra tillhörde Riala pastorat, den södra Värmdö.
Kanske så tidigt som i slutet på 1500-talet byggdes det ett kapell på den norra sidan, dock utan någon präst. Denne skulle istället ta sig från Riala över vattnet, vilket var relativt enkelt på vår och sommar, men desto mer komplicerat med höststormar och förrädiska isar på fjärden vintertid. Vi kan väl därför anta att fördelningen av gudstjänsten under året blev något ojämna. För de på södra Ljusterö, som inte ens hade ett kapell utan skulle ta sig till Värmdö för att uppdatera sin andlighet, var ju situationen än värre. Att besöka kapellet på den norra sidan, det var det inte tal om. På 1750-talet stod i alla fall ett nytt större kapell på plats. Men det dröjde faktiskt till 1860 innan södra och norra Ljusterö blev en gemensam församling. 1894 stod kyrkan vi ser idag färdig. Kyrkan är också en kompass, både konkret och för hela livet. Här i Ljusterö kyrka så pryds korväggen av en glasmålning. Den är jämnårig med kyrkan, 1894. Och där välsignar Jesus dig och mig och alla som kommer. När man går in i kyrkan går man mot ljuset, man går mot öster. Och ljuset ska vara vår hjälp på livets hav. Kyrkoherde Ernst Gordon kom till Ljusterö 1924 och han blev församlingen trogen fram till 1958. Lille Karlsson vet vad kyrkan och kanske framförallt prästen betyder för skärgårdsborna. Hon är född 1920 och läste för Ernst Gordon. Jag vill minnas honom som för det första snäll och ärlig människa och väldigt noga och lärde oss det vi kunde, så till att vi kunde riktigt saker som var av värde. Och för övrigt tycker jag han var bussig. Ja, man kunde gå och prata med honom, det var ingenting alls, han lyssnade och sådär. Vet, på den tiden var ju folk religiösa, och det är de ju inte idag. Så att, och där att man skulle gå och läsa, det var bara liksom, det tillhörde uppfostran. Vi gick och läste tisdagar, torsdagar, och då gick vi i kommunalhuset i skolan uppe. Och sen på söndagarna, helst skulle vara i kyrkan varje söndag. Men det gjorde vi inte alltid. Och vissa söndagar fick vi sitta kvar efter, sen gudstjänsten var slut, för då förhörde han oss på predikan. Så det gällde att höra upp. Som jag sa till flickorna, säg den pressen man duger på Ljusterö. Men jag tror att han allmänt var känd och omtyckt. För du vet, på den tiden var ju prästerna ordförande i alla möjliga husföreningar. Han var ju kommunens högsta man, kan man säga. Så han lärde känna sin församling på så sätt. Och han såg till och han åkte hälsa på folk och så efter att det funkade och sådär. Så jag tror att han var bra. Var jättebra. Han var väldigt noga, måste jag säga. Och så var han ju en nykter i tjänsten. Ja, jag tror att det blev en samlande punkt för skärgårdsborna. Det tror jag, för de kunde gå till ett samma ställe. För mig tycker jag Gordon var bäst faktiskt. Och där lilla Andersson träffade man inte så mycket, för han var inte så lång tid. Och han hade så kort predikan, så han sa alltid, var kort. Ja, men jag är ju kort, så han var låg. Jo, men jag tycker det är synd att folk går ur kyrkan mer och mer. För en vacker dag sitter vi där. Och då kan det vara bra att ha någonstans och gå där man känner att man liksom blir omhuldad. Folk lyssnar på en och verkligen tar del av ens problem och så, tycker jag. Och så man vill bara ska stanna mellan mig och prästen till exempel och sådär. Kyrkans skepp. Den plats som församlingen sitter på. Men också modeller av fartyg som hänger i våra kyrkor. Här i Roslagskulla har vi ett votivskepp. Ett skepp som är skänkt till följd av ett löfte. Om jag får hjälp så ska jag. Det här skeppet
har ett akterkastell som förtjänar uppmärksamhet. En man håller ett barn i foten och verkar ha en lie i den andra. Ni vet Achilles. Han som skulle överträffa sin far och därför var hotad till livet blev av sin mor doppad i floden Styx. Gränsen mellan levande och döda. Och det gjorde honom osårbar, så när som i hälen. Vi har också våra Achilles hälar. Att gå i en kyrka och begrunda det som finns där. Spår från förr som vi bär med oss in i framtiden. Åkersberga kyrka är både vår minsta och yngsta kyrka vi har här i Österåkers kommun. 1980 stod själva kyrkobyggnaden färdig och sällan har väl epitetet kyrkan mitt i byn stämt bättre in än vad det kan göra just på Åkersberga kyrka. Till skillnad från de andra kyrkorna så var inte dopfunten det första man fick på plats här i kyrkan, utan det stod faktiskt någonting helt annat på menyn. Det var ju mycket trevligt att du bjöd in mig till en måltid, men när jag slår upp menyn så läser jag: Åkersberga kyrkliga syförening har beslutat att till kapellet i Åkersberga kyrkliga centrum skänka en nattvardsservis i silver så snart en sådan färdigställs. Och det ser ut som att den står där. Och det som är spännande här är att det står 20 november 1959. Och vi har ju tidigare sagt att det brukar vara dopfunten som finns först. Ja, men när det gäller just kyrkan mitt i byn så blev nattvardskärlen först. Och vi har vinkanna, vi har en oblatask och vi har en paten, som den här tallriken kallas, som oblaterna ligger på, och en kalk. Och vid den här tiden så blev det mer vanligt att man doppade brödet i kalken, och därför är den inte så stor. Påminner lite om den katolska tiden när bara prästen fick dricka vin. Men det är någonting mycket speciellt. Under många år så fanns den katolska församlingen här i Svenska kyrkans kyrkorum och firade sin mässa. För de hade inget eget kyrkorum här i Åkersberga. Men nu finns Mariakyrkan. Och vi fick en väldigt oväntad gåva av dem, nämligen det här nattvardssilvret. Det sista jag vill visa, det är när du blir gammal och trött och inte orkar komma till kyrkan. Där är vi nog rätt snart. Ja, då kan kyrkan komma till dig. Det här är ett sockenbudstyg som faktiskt används än idag. Det är från 1800-talet och det använder jag när någon inte kommer till kyrkan. Och jag får åka hem och fira nattvard tillsammans. Så då har man med sig bröd och vin. Så det är lite en mobil nattvardskit. Och då packar vi det i den här lilla lådan. Fantastiskt fint. Det var ju faktiskt ihop med äktenskapet som kyrkan först började lägga sig i samhället. Och där finns vi än idag. Inte minst genom familjerådgivning. Här i Österåker var vi bland de första i Sverige som hade kyrkans familjerådgivning. Och vi är unika för vi har det än idag. Och det är friskvård. Kultur, musik, kulturhistoria. Det är också kyrkan i världen och i vardagen. Vi har mycket musik och hög kvalitet men också stor bredd. Vi från Österåker har vänner i Tanzania och Kina som vi samverkar med. Som turist så kan det vara skönt att veta att Svenska kyrkan också finns ute i världen och hjälper till när det händer oväntade och jobbiga saker. Vi ska inte bara vara mitt i byn, vi ska vara mitt i världen också. Under det millennium kyrkan i Sverige snart funnits har den förstås förändrats. Ibland snabbt och mycket, ibland i lite lugnare takt. Idag, precis som allt annat i samhället, är den hårt konkurrensutsatt, vilket lätt kan tolkas som något negativt. Men så är det inte på något sätt.
Kyrkan vill möta framtiden med ett öppet sinne och vara lyhörd för förändring utan att för den skull göra avkall på sina grundfundament och traditioner. Så hur vill då den unga människan ha sin kyrka? Anna Fredriksson jobbar i Åkersberga kyrka. För mig har det väl dels varit en naturlig del av livet, liksom så, traditionsmässigt. Men även den här kravlösheten, lite så, att få komma som jag är, att jag är välkommen. När jag nämner att jag jobbar i Svenska kyrkan, det är klart, då blir det en liten ögonöppnare. Att, jaha, gör du det? Det kanske är lite normbrytande på ett sätt. Men, och då förklarar jag ju ofta att vad jag gör är mitt jobb. Och så, men även faktiskt vad vi gör och vad kyrkan står för och vad som händer i kyrkan. Och att vi faktiskt också har gått vidare och moderniserat oss. Jag tror inte att det handlar om religion eller kristendom eller så som det kanske har gjort tidigare, utan vi pratar mera kanske andlighet eller så på ett annat sätt. Jag tror jag har fått nya ord. Man kanske för att man är rädd för att uttrycka sig att man är religiös. Så att just det vågar man kanske inte nämna, men jag tror ändå att man pratar om det på sitt sätt, dagens sätt, om man ska säga. Vad tron är för mig är inte samma sak för tro för någon annan. Liksom så. Det ser olika ut för alla. Men att våga öppna upp för dialogen och prata om det, det är väl det allra bästa sättet vi har för att kunna utveckla det. Utträden ur Svenska kyrkan påverkar så mycket mer än vad man tror. Just för att den här lilla summan som det egentligen är, den spänner över så mycket som Svenska kyrkan står för och gör, faktiskt utför i samhället. Vi har våra utbildade diakoner som rycker in vid kriser, helt bara direkt. Vi har vår familjerådgivning där alla är välkomna och även samtalsakut där alla är välkomna för samtal när det krisar i livet. Men även alla andra internationella arbeten som vi gör och hela vår verksamhet. Det spänner över så stor del av samhället och är som stöttepelare i samhället. Och det tror jag att man missar. Jag tror vi står inför en del utmaningar. Men samtidigt så ser jag ju i framtiden att vi står stadigt, vi står stabilt där vi står. Och i en mer turbulent värld så tror jag att vi kan vara den här stöttepelaren. Och den finns där i hela livsspannet. Från att man är barn och tills att man är äldre. Det finns verksamheter, det finns alltid en plats för en i kyrkan. Och man är välkommen att komma och gå som man vill, som det passar. Men kyrkan står stadigt. Thank you.